Då har vi kommit vidare i programmet till punkten som heter avslutning. Och det känns ju rimligt att min vapendragare, vi har ju varit som Don Quixote och Sancho Panza, frågan är vem som har haft vilken roll. Men det har varit väldigt roligt att ha en bisittare och redaktör i form av chefen för SLU Artdatabanken. Så Mark, skulle du vilja dela med dig av dina reflektioner som du har fått under dagen? För du har ju i allra högsta grad varit delaktig på scen hela tiden. Ja, Don Quixote fick jag inte med mig och några väderkvarnar har vi inte kämpat emot. Nej, det har vi inte gjort. Vad jag kan säga. Men jag tar med mig att vi som vanligt på de här konferenserna har hört väldigt mycket spännande nytt. Vi har fått en del av våra tankar bekräftade. Vi har fått en del ifrågasatta. Och en sak som jag särskilt tar med mig är något som Lena Gustafsson sa, att det är betydligt enklare att mötas i lösningarna än att bara gräva ner sig i problematiken. Och där tänker jag att vi har hört många olika sätt att komma fram till lösningar, men innerst inne tror jag att vi är överens om väldigt mycket. Och för att bevara den biologiska mångfalden, som ju våra politiker är överens om, i alla fall på papper, så kan man ju vandra väldigt många olika vägar. Och skogsutredningen är kanske den som ligger närmast en del av politik just nu. Där har vi fått mycket information. Jag har fått se en hel del frågor från publiken som snarare är påståenden än frågor. Och då vill jag påminna om att för påståenden är det ju väldigt lämpligt att lämna remissvar till regeringen så att man delar med sig av sina funderingar och så. En väg som är kanske lite... En liten annan väg till att bevara den biologiska mångfalden är, som Janne Bengtsson pratar om, nyttan av den biologiska mångfalden och naturnyttor eller ekosystemtjänster som man ju presenterade som ett samhällsval då, även om man tillstod att det är en svår fråga att lösa i praktiken. Och jag tänker mig att nyttan av den biologiska mångfalden, det är kanske... Det sista man tänker på när man pratar om naturens rättigheter, för där pratar man ju oavsett om det är någon nytta eller inte. Men syftet är ändå detsamma, att vi bevarar den biologiska mångfalden. Vi lever i harmoni med naturen, som det heter i konventionen om biologisk mångfald. Så det tar jag med mig av, och givetvis miljöministerns fina ord kring biologisk mångfald. Och det var faktiskt... kan jag tycka lite roligt att ha en biolog som miljöminister igen. Sen tar jag med mig givetvis den här mötesformen som vi har haft idag. Den har varit annorlunda, på gott och ont. Jag tycker det var spännande att bara kunna dyka ner i ett sånt här mingelrum. Så behöver man inte gå fram till folk och tränga sig på, utan man dyker ner i ett rum och kombineras ihop med några personer som man inte kan påverka överhuvudtaget. Det känns ganska tryggt. Så kan man lyssna på dem lite. Jag hörde väldigt spännande dialog mellan olika kommuner från norr till söder. Jag råkade också träffa vår tidigare rektor Mårten Karlsson i ett sånt här rum. Som var med på den första konferensen 92. Väldigt trevligt att träffa honom också. Så det var en upplevelse, känns det som. Och särskilt alla de här frågorna som jag har fått in. I vanliga fall så går vi runt här i aulan med en mikrofon och får in kanske 3, 4, 5 frågor efter varje föredrag. Och ärligt talat så kan det vara några personer som är lite påträngande och skriker väldigt högt och får en del frågor. Här blir det ett helt annat flöde och vi har fått väldigt många frågor som vi kan gå vidare med också på något sätt. Och kanske djupdyka lite i och berätta mer på Artportalen och så. Så det var väldigt spännande. Och faktiskt så har jag inte tänkt på att aulan faktiskt är tom nästan. Vi har stått här, vi har fått in en massa kommentarer, vi har haft interaktion med publiken. Vi har haft interaktion på scen, vi har haft interaktion med talarna. Och det har funkat bra tycker jag. Jag ser ändå fram emot att kunna träffas på riktigt igen nästa år. Men vi kanske tar med oss lite av det här. Sen tänker jag avslutningsvis säga lite praktiska saker också. Naturvårdspriset har ni kanske saknat, ni som brukar vara med på den här konferensen. Och Naturvårdspriset kommer att delas ut på den biologiska mångfaldens dag i år, i slutet på maj. Och
om några veckor så kommer ni att kunna rösta på två kandidater till det här priset på vår webbsida. Så gå gärna in om 2-3 veckor kanske och läs vilka kandidaterna är och rösta på den ni tycker ska vara värdig priset. Jag ska också bjuda in, jag nämnde ju att jag hoppas att vi kan ses nästa år. Och nästa år, ta fram almanackorna nu. Nästa år blir konferensen den 6 april och den 7 april här i Uppsala. Förhoppningsvis. Och då räknar vi med att alla är vaccinerade och allting är normalt. Fast inte normalt. Och slutligen så vill jag givetvis tacka alla som har gjort den här konferensen möjlig. Och som har gjort den här konferensen speciell. Vi har ju haft den här konferensen länge, som sagt sedan 92, och alla har inte jobbat lika länge, men det finns ju en stor erfarenhet att ordna en vanlig konferens. Det här var en ovanlig konferens, så de har slitit betydligt mer än annars för att ändå få den att hända. Och de som jag vill tacka, och jag hoppas verkligen att jag inte missar någon, men ta det inte personligt i så fall, är Johan Samuelsson och Ulrika Samuelsson som har hållit i hela ledningen, som också har suttit här. Ni kanske har sett dem i någon paus när vi inte ville visa en tom scen. Det var Johan och Ulrika som har lett hela det här från Artdatabankens sida. Vi har haft Katarina Nyberg som har ansvaret för den grafiska formgivningen. Jag vill tacka Cecilia Nordström med flera som har hjälpt till med utställningsrummen som jag hoppas att ni har besökt. Annars ska ni besöka dem alldeles strax. Vi har haft Henrik Thunfjäll, Karin Arné och Kristina Halling som har hjälpt till med programmet också. Vi har givetvis sett Max Landegård som moderator. Vi har haft hjälp med det tekniska systemet, Girango-systemet, av Jonas Laxheim som också har svarat på en del frågor och släppt in folk som har anmält sig under dagen som ändå har kunnat vara med. Vi har haft SLUs tekniker Daniel, Marcus och Emil som har hjälpt till med ljud och bild och ljussättning och allt. Föreläsarna har ni sett såklart och hört. Och sen sist men inte minst vill jag tacka alla i publiken. Dels för att ni har varit med oss idag, kommit med många spännande frågor. Frågor som vi går vidare med på SLU Artdatabanken, men också för allt jobb som ni gör varje dag. Så att vi faktiskt jobbar med den biologiska mångfalden och fortsätter att agera. Så tack ska ni ha allihopa. Ja, jag kan bara stämma in också. Jag tycker att det är häftigt att publiken har ju verkligen varit medskapande till innehållet och bidragit väldigt mycket till dels en kunskapsfördjupning och en bredd utav frågorna som aldrig hade kanske varit möjlig annars om man inte hade släppt in publiken i den omfattningen som vi ändå försökt göra. Så toppen. Då vill jag också säga till dig som tittar att utställningsrummet som Mark nämnde har öppet i ungefär en timme till. Flora och faunavård första dagen är nu avslutad. I början av april nästa år så är det dags igen. Fram tills dess så hoppas vi att ni har fått mer någonting användbart från den här dagen i Uppsala. Ha en fortsatt trevlig eftermiddag och kväll.